slog Varberg med 2-1. Ett Sirius som är 5 poäng ner till Degerfors på kvalplats. Ett Elfsborg som är 2 poäng efter Malmö och AIK. Och har inte slutat rulla, så att Ockels hinner upp den här bollen och har Strand med sig. Strand lyft in och styrning i mål. Vilken drömstart för Elfsborg och vilken drömstart för Svein Aron Gudjonsen. Är framme där och det är en förstklassig avslutning på en fin boll in från Strand. En styrning som gör det svårt för Alin som går ner. Ja, den blir ju bra till spelaren längst ut där som är Rockels. Och Gudjonsen i mål! 2-0! Ett paradspel av Elfsborg. Och återigen är det Gudjonsen som vinklar ut den här bollen och sen är på plats på det fina inlägget och gör mål igen. Och en Strand. Det kan bli farligt för Elfsborg. Olsson. Larsson. Elfsborg. Åh, vilken tvåfotare! Vilket underbart spel av Elfsborg som trollar in. 3-0! Nere förstås efter det här spelet. Stranslia skarv till Simon Olsson som tar sig in. Och det fanns klackläge till Gudjonsen, men det är Larsson istället. Och den här tvåfotaren är underbar från Olsson som dukar upp. Titta här Simon Olsson, tvåfotar. Jag älskar sådana här tvåfotsdribblingar. Och titta här, Alin försvinner. Och Johan Larsson kan ju inte missa och gör ju inte det heller. Zeidan vinklar ut, här är Larsson med, in och det är läge direkt. Jättechans direkt för Ortmark. Han är upp så att bollen inte kan komma in tidigt. Men Zeidan får med läget här, söker väggspel. Och det går ner till Ortmark. Och så är det Nettabaj som avslutar! Ortmark är med bakom, KK ska bollen! KK! Viktigt! Men kommer inte förbi Valdimarsson. Jarju är mot Nettabaj, en kollision mitt på här. Mm. Ser det bra ut det där för Nettabaj. Han blir utvisad, det blir rött kort till sist. Efter en längre stund där så är det utvisning på Jadjue. Larsson direkt, skarven är fin och Sjögrens vändning inte dum den heller. Nettabaj vidare och så avslutar! Men det blir inga mål för Sirius vad det verkar. Nej, det blir inte det. En sista möjlighet blev det för Wikman att göra sitt första allsvenska val någonsin. Men så blev det inte.